Sing a little louder. Sing a little louder. Sing a little louder. Sing a little louder. Han ska simpelthen bare bruse at hun andre går ferdig. Vi skal være så fyllt her i Alåsand i morgen går ferdig. Halleluja, Jesus. Og i tersen, jeg elsker land her i forrige. Jeg blir med at du var siktene av land, Jesus. Her er alt det som er høyt og skjøtt. Her er politikere, her er vindløsfolk, her er embedsfolk, her er kvetas, her er folk her som her har åpert her innskyldt det her. Du leter disse folk være løyt at hun andre går ferdig. Til at jeg har rett her og gøyere avgjør fra land går ferdig. Halleluja, Jesus. Og jeg blir for det. Vi har oss bara runt för sankommer och kalanti här. Jag ber mig att vara siktna sankommer och kyrkjer här. Att här ska vi inspirera till en andan här. Och här inte skulle stagnera, men blir vi att beväga sig i andan gå för. Efter det här kommer vi att inte färre gå för. Halleluja, Jesus. Och i tärsta för utsäl här, han är ägna sån tjada gå för. Han är största vittspår som bara visar att tog trofas här. Visar att här myntlögande tog en år här. Att ett år från det här tar ständigt fast här. Og det stender fast lykken til at de jøkken går for her. Vi må være signet av folk, være signet av land. Vi må til å sitte til som Messias. Og til her skulle komme og kjenne til som den personlige goden går for her. Halleluja. Vi er fri over Israel, alle grønnsene her, og Jesus dør bare navn. Og alt folk som sier, Amen. Halleluja. Velkommen til deg, Tusen takk for. Ja,
Nu det til lukka ut vi løsning på banan vegen. I morgen i annan kvöld, eller fisk kan säga det här, nu har du kanske bön där där Rune Rasmussen, som jag talar om. Och i morgen klockan fem är det bönarmöte, tar det bönar skola vi Olavur Jakobsen. Och torsdagen från klockan tutsjo är det bönar dävor. Och nästa lördag tar det av veik klockan åtta vid Byggva. Och söndag nästa vecka tar det vid Paulahöj. Og da du kom inn, så så du at det var et borla her ute, tve bor, vi ødler møljon tingene. Og at det er alt mulig, at det er borsteglom ting som ikke har vært avvandt deg. Og vi har tog det navn og alt, men her er ikke navn og alt hørt. Og nå er det stedet til lunsje, og her er forskjellige ting som vi har rotet av pyntetingene og øren tingene som skulle. Som vi ikke har brukt langt, til det er for løyte til å kunne pynte av et borne alt mulig annet. Så nekka det er godt stadig vekk. Så vi tog sig bara att det är gott att han mötte för att hitta det bara någon och täcka till att sluta hot till. Alltså, allt det är bara någonting att få dig en auto i. Så gör så väl. Och Annika har också en lösning. Ja, nästa lejare så är ett familjehus på ska tilltäcka. Nu var det att näkva familjer har varit i detta vikskifte, så det är efter åkost nästa vikskifte. Men det är ett land att här var ett tilltäck för familjehusbolkar. Vi börjar klockan 11, lejardagen, övnerverar att sova och hästa. Och vi tar näkst stort till dess grunden. Vi vill vara samman i badnadsälen och till vuxna för att ha ett år för åtför. Och tar vi hoppeborg och anledningsmaling och balloner och näkst spännande. Så var det en dövre, och att den här dövren är det meningen att husbalkaner, familjehusbalkaner samlas, och så får de en dräcka mån och häva akkurat som en husbalk här. De som så inte är en husbalk, men kunde huxa sig över vi, de är hjärtligt välkomna. De säger och kom från, och så släpper de till att vara gäster som familj in i en husbalk som är i förväg. Så jag tycker inte att det kostar 100 kronor för en familj, så och det är så för dövren och allt det här. Tekniker frosten hon är torsdagen till kunna skriva till Moin eller till Åto. Och in i hemmasynet, tjejkälten i hashtag här sandag som numren är jocken, eller de kommer kontakta oss. Så jag hoppas att det är flera som tecknar sig. Så att ni, och här som möter någon idé är östen till att tilltas vi här för satta flock och äldre. Så tar jag till han börjar, det här var de som kan gå satta flock och äldre möjliga att komma upp i glasbyggningen och höra Olavar ta oss om kvantutning bön här för ung folk. Så det är det östen välkommen till. Takk fyrir. Sjáðu nakra munt at koma inn í morgun. Yes, her verður eitt fantastisk vikskifti við haft. Við hava haft arbeiðsdagar frúðadagin og allan leiðardagin. Og her ein rikva kombusjur og her var ein ting sum var sliten, ting sum manglar frúskast upp. Og ta mynt meg sindrum um at sum upplata í okta í handlun í havn. Her mitt på innan. Og det var så reellig tung början. Og jeg minns, det første jeg gjorde hver morgen da jeg møtte opp, det var at jeg fyllte av vaskmaskinen, og så vasket jeg alt gulvene i åren, eller da jeg åpnet handelen. Og jeg minns, det beste jeg visste, det var at handelen var skiten. Så visste jeg, at så jeg anker veri rundt i handelen, at jeg var nekk løy i. Og det var særlig anker økker, som ikke var skiten, som sier, ah, hva kan jeg gjøre for folk har ganger helt her økker og øsene og så der? Og jeg synes på å si om at her vi da nødt til å komme til bygningen sliten, er alltid fantastisk at vi sier til at økker og i bygningen er sliten, som jeg har brukt for at vi har kjennet opp. Og her er en rikva som ble kjennet opp nå i vikskiften. Og jeg skal bare ramse noen ting opp. Her er nekkmålene til oss for gjørst, men her er alt kafeterian. Hun ble malet, hun ble pusset og sparslet og alt. Hun ble malet og... Alla stolarna, diskar och soffnar, allt vaska in i nyabont. Och in i salen här är helt på väggen, men alltså det här var hål och till hatalarna väljer. Och här nere väggen är vatska, ja, så han blev fixad vår. Och så allt det här målade och framför scenen här point. Och alla var runt av balkongerna. Och hvis jag hittar att runt ikon så är bögstaren skiftar ut. Då är det kommer en nödvändig bögstare nu, stäver vi in av förrörelserna. Och... Så nu kan Pauli ordna för gång att jag talar om det här. Solen är, sa hon. Och så östen ju i sundagsskolan. Här är östen blivit malen.
Og alle rommene er pjå her bort, kontorene og køkkenene er pjå her, til oss blir malet. Og vi har flott skap, og vi har sett hitler opp, og vi har smurt alle vinduene i bygningen. Og vi har etterspent alle håndtøk av horen, som manglet var, som var løsnet i. Og kunningardiskeren rotta vår gømselrum innsatsstande, så har skått og så rødt, og møtførselrummet. Og stikkontakter etterspent der, skiftperer og gjørst annet elarbeid. Og sett spekkel og knakker opp i høymenen, og fjerner en vesmøbler i en teltrumme som... Her er teltrummet, jeg har vært vesen, jeg var nå det ble et teltrum, så nå er vesmøbler fjerner her. Og vi har merkt det å gjøre til alt folkene, det har vært døvre, det har vært kerker, det har vært vafler, og det har vært fantastisk virksomhet, og nek for imens andre gjørst, og det har vært rettelig folk å gjøre, og jeg må bare si store takk for alt det som jeg har givet deg om. Det är fantastiskt. Vi har en fantastisk samkomma som verkligen tror på att det här projektet som går till att ge oss ner att vi ska vara en antal medel för allt färja land. Och man sa att det är väl djöknen som vikna. Och ändå, omkör hur finns jag fru i alla vikna till att jag är klart. Jag släpper inte säga namn John. Det har väl inte stått kvar nämnt. Men ändå finns jag fru i alla vikna för att kunna sparsla och allt jag ska till. Och inte vara kvarter, det säger inte någon. Ja. Alla vikningar jag var här för att jag klart och köpte in och allt det hela. Och flera andra av oss som alla vikningar var jag gjort till på alla möjliga vaktar för att jag klart lite arbetsgivare. Så jag nämnde inte någon. Och så tusen tack för allt som det var fantastiskt att se allt det som har hänt. Och jag hade att vi kunde göra alla klart, ja. Och Sonja hon tycker myndig. Är det inte allt falskt nu? Ja, till att hon tycker att inte myndig alla tog 100 ösen i råkast in här. Men kom vi för att visa att det här myndig som det här var så kunde det sitta att syndra att det är råkast som är värre. Yes. S-
Så tusen takk för er som var. Fantastiskt. Så som jag nämnde Janne, sliter du gott högt. Hej, yngsta säger att mora sliter du. Inte du ska förälla vitt du, men du är mor brukt. Och här har vi därför inte gjort det just ett logo till det här öket. Så vi får lycka att presentera ett logo framförst. Så kan du kolla det upp. Hej Michelle Dan. Yes. Så vi suttar att efter det kälte farvnar och hjärsta allt där. Och så ett hus. Här är åkare hem och oavsett, eller hem i kälten, är byggt till att skulle brukas av åkon. Tid som var vår gammal kälte och till minnas att det här levna har tött och har tött tvärst över. Här har tött levra i minskonslä och gått så gott det gav. Och vi har byggt hem till det samma av ett inskja. Det ska vara vita styrst som samma halt och det har varit lätt. Ja, att kunna få jobba och i åren och kunna häva skojer och imens annat. Och bära små tilltök och en stor tilltök. Och vi har som sagt, näkst skrädde folk. Jo, det gör sig loko. Men jag har inte pärsat gör sig en lösning. Så för att lika mycket vita kvart går sig hem så här ut. Så har vi pärsat en videolösning av dig. Ska vi gå en videolösning fram. Leo mangler. Tiltök är vi till att uppfylla det här godsmissionen och vi som sagt kommer inte att nå. Tiltök till dem. Detta är Heimi Kjeldan. Heimi Kjeldan är att lade av tiltök är vi till att uppfylla det här godsmissionen och vi som sagt kommer inte att nå. Tiltök till dem som lever, skojer eller lycknande. Heimi är över sex rymlig familj kommer i hems och ger möjlighet att röja upp vid madrassons och plats är för flöjre. Eisen är åtta dubbelkommor och har alla kommor i egen väse. Tillsammans är det fyrstan kommer, så möjligheten för bär i större och smär tilltökning är sera gauer. Heimin Kjeldan har också en ägkong till tvär fällagsdöver och glasbyggningen, här möjligheten är att saunas till hona och prat. Enda mål vid heimin är att vara kvöld, styrtje och kvöjtjeng till andra sal och ligan. Är Kjeldan tutt andaliga heim, så är Heimin Kjeldan också tutt heim. Hever du ett hosgott eller enskild om att häva tilltäck, så är så vägna sett att det är samband med Björk von Heinzen. Yes! Och har hem tid. Så om det är bara en husbalkor ska bruka och kammar ett lat det är då alla under husbalkarna ett la och under tjänas alla akkurst hade hoa bruka hemot lakor så lät mig äntligen frakta. Så och ta pjörsch alltid huxa i vidru fint att det ska vara underhållt för i allt alltså helt simpelt att man här var viktigt man brukar ta i samman man känner känna någon annan näck bättre. Så det pjörsch alltid huxa så störst bara brukar det till det som ändamål sitt inskja nåa. Amen. Tånlagaren tänker att komma upp nu. Vi får nu hava ensamnan. Nu för tog så läser jag akkurat i mälsböken. Och jag akkurat kom djöken och jag akkurat vill göra mälsböken, akkurat liv i handen. Och då har jag läst nu i vikna och i är mälsböken. 36 så stod det om att här ta i Moses han fick veta att det skulle bygga tabernakle till bostad och gods att göra. Jag ska visa att jag myndrar av dig. Och Gokkara tar det upp här. Annars är det här Evar nu i vi var i Israel som var möjligt att vi bor här 17 för alltid där. Då bor här 5 månader. Då får vi kort och sår till sår i Israel. Bort norra för Eilat, där sådana spåren. Här är en sån naturpark. Här är byggt tabernakle utifrån akkurat som forskriften som Moses fick av Sinaifjallet. Och det fick gå på om man skulle bygga det här bostaden till god. Det är god inkst att ha bostad mellan folket. Och det fick gå rätt till några grönliga mat att man skulle bygga den. Och det kunde lugga blea lugga jökna vi såg här att det är prästan där fingar vi inte akkurat hos bonar och allt skulle vara och att här Aron kom ut och myndag han var högsprästor och allt stod när vi var och här vet du nu är det innan folk är någon och så kom fram det allra höjligaste här såg jag vid Örsken här som god bo i och det skulle la i Örskene sagt med Örskene stäver Arons och manna och stöntalner. Det tog ju bojene. Och så har vi svinnsbrejene. Och så kommer vi till sista myntena. Här äldsta dötter Jakob. Birgitta sänder fram vi här.
Det går galt om en rettelig og grønlig visjon om hvordan det skulle bygge. Og Moses, han gav enda for noen folk og holde opp og noen år om særlig av visdom til at uten alt det listerlige verset skulle gjøres. Og det mynt med syndrom til som vi også her har finnet. Det vi skal huske hva er bostaden som er god i det. Bostaden som er god i alle vi som skikvande. Vi er Kristus likam, og det er ikke at han ikke bostad i åkken. Det er også at nå bor han ikke langt i noen teltet, eller noen tempelet som er byggsøttene. Han bor nå i åkker av Gjørstånd. Og åkker av største innskje er at skulle vekk som hans er bostad. Vi er innskje av forslaget seg trett, og hva er for åkker andre blir tekur frelse opp, blir frelse stor, så vekser hans er bostad. Og til åkker av største innskje er å kunne vekse om hans er bostad. Og til oss en tjeneste vil ikke gjøre her som en samkomme. Og vil ikke at vi tog omstånd vi tilhøver, vi tog arbeid vi gjør, og i her samkomme så ikke vil det vekse om Guds bostad her av hjørnet. Og akkurat vi skjønner at kjeldene skal være en andelig middel for alle følger, og mennesker i alle landene skal komme sammen og oppleve Guds vekninger under kjeldene. Akkurat vi skjønner at kjeldene skal være en Guds kraftkjelde som flår mot om alt akkurat land og folk, så mennesker landet blir ombrøyt. Hette det altså vi ikke gjør utførelsen sted, og at jeg mynte meg redan nekk for omgjøs og søvn at jeg skulle bygge et tabernakel om et av bostein. Og det stendte at jeg skulle samle inn, at det stendte i Ermelsbøk 36. Her stendte at Bezalel og Holiab og alle menn hadde godt hegnet listeversk i herren i Giv og Vistom og Vidla Kylja, hvordan jeg skulle uten alt arbeid og krav til å få halvt om Jordan, tar Jordan i øynene og øtlen som herren i bøye. Tog sendte Moses på etter Bezalel og Holiab og øtlen månen og jeg hadde godt hegnet listeversk og tar min herren i Giv og Vistom Gjersta, øtlen som Gjersta stod til affære under av uten verset. Her sier jeg at det er inspirerende at alt var drivet av en Gjersta-leie, og det er min øyne om det som vi tar av at det er God som gjør vi kjønne, God gjør hoskodene, og han styrer oss i hjørsten til det. Og tar finket til Moses i alle gavene og Israelsmannene var kommet vid til arbeidet og gjorde hans skulde for å gjøre halvstommen. Men folk ikke bærer henne ved samme leie kjølgrad og gaver, morgen etter morgen. Og da sendte vi at nå, at enda så hadde det mer enn nok som skulle brukes til å bygge tabernaklet. Til folk ikke var så vi på at skulle sove en øy, ta vision och ta attland som god tid via byggande bostäder. Och mot inser att östra vid som samkomma att utifrån det steg som vi inte kallar till er att vi inte har samma hjärsta att vi bara vi har drivna av en hjärsta till att kunna geva in ut det projekt som god inser er till att vi inte inser mest av allt att bostäder herran ska växa här och gör. Amen. Och till det här vi inte har byggt oss omstånd till att det är allt vi till att skulle brukas till att väx som hans för att bosta. Så till som möter oss här, till gott sätt är klar. Till lyftesälar och åkerskärmen på skärmen alltid i östene, hvis man lyder vid telefon. Så ger vi en glädje om hjärsta och lät oss samman bytja detta projektet som till sig och mynden i alla som vi stannar så väl samman om. Jag vet inte att jag vill ha en god kraftkälla som flör mot allt för ett land. Så låsangar, de kommer bara upp och ta det där och klar. Så får jag en låsangar nu. Och så får jag veta att har jag Rune Rasmussen att snart igen.
att låsan slöt han iska bara med löta som vi skulle bara skulda för djöknen Jesus och lycka som får ju inte tala i kärmen till att det ska något ut vara gott men att det var en löta här vid öppna och görs för det här och vid djöva och att djöva till här och låsan gå och djöva till här och att fylla för det görs vi då bror för att det är fyllt och i vikna som kärmer och bara kom till bara ner vid oss Jesus. Your crew no now see.
Yeah.
Innskjett tuin dord og tuin ævra ska fylla okra løyv og okra land. Æra vir navntut, navntut vir litt høgt iver alt. Jesus Kristus, vi jotta, du ert harre iver okra lande. Du ert frelsare og harre iver okra lande. Du ert harre iver okra løyve, iver okra familjon, iver okra samkommun, iver okra skolun, iver okra arbeidsplossun, i rokkara frutjarlöyve, i rokkara boskap, i rokkara relationen. Jesus, du är herre i Jesu samfulla och Jesu namn. Jesu samfulla och Jesu namn. Prys att det är och ära till. Halleluja. Ditt ljus ska vara störst i Jesu lande. Ditt namn ska vara arst och visst i Jesu namn. Prys att det är och ära till. Herre, talar vi också i morgon. Herre, tack för friheten, Herre, som vi kommer märka i morgon. Hjälp bakom att jag kan hända frien till enda gärna och till öll ökör i samfällan. Vi prysar till er och ära till. Amen. Jesus. Amen. Jag älskar sanningen. Vi ävar han är hejravur. Och vi vet att han ska hejras. Ingen annan är värd att hejra. Jag får ta som ett ävne i morgon som hever upp till mig ordentligt ägg i senaste. Och tycker vi att det är ett likla hotäck som är ordentligt viktigt att skilja för oss som kristen. Och det är shalom, frigör. Shalom, Guds välfärd för öll. Välfärd för kvart ett människa. Det är Guds inske. Så jag har hittat när jag heter det när hon tar sig någon och tar några likla skrifter och så relaterar det till åkra liv. Hvor åkra relation till shalom och hvor uppgave har vi i samfällande att utbraja Guds välfärd. Tar man nämner året fri så är det några sådana generella fätande som är då omedelbart folk. Och det är ofta fravera av krutje och ströje. Att det är en slä stöv och här det är gåar och friliga relationer
mittlen land, mittlen einstaklingar ella mittlen familjer. Det halde man kan sjá liksom tann almennt galdande fjartan av frie. Mormons or abogen, hon hever nekkar setningar om frie eisen som halde er avvert hitje etter. Frier til gå og frie alle vidskifter, til støva utan ofri og oljo, rå og sinne, salarfrier, frisela, kvult, regv, støva utan krutsk eller strui, semja og samla. Så det er hitje etter hesson definisjonen, og så bevepgav et okken spekulige måter bibelska tutningen av frie. Så det hever nekka vi salarliv a gjera, det hever vi halsu a gjera. Shalom er som sagt a sera tujant hodtak. Etta mest tutningar mikil hodtak i gudfrøyene. Det ser man bægi i gamla sementet og nutja sementet at frier er et likil hodtak. I gamla sementet vi shalom brukt en 230-fjernar og tilsvarende året og nutja sementet vi nutt 92 fjernar. Så det er et år som vi nekbrukt. Hvis man hikker etter noen teologiske årabøker om hva et frie mestjer, så kommer man fram til jeg sier tingene her, de kommer fra selv etter Kanada. Men shalom, den bibelske frieren, det er halsa, det er at vi er heiler, välfärd, etnoseme, framborrar, ro, stittle, harmoni, eller samljå, tsiklaje och goar relationer. Så det står jag, shalom är ett kraftfullt och otroligt gott hotäck som vi äger verkligen att skilja tutningen av och lätta hela andan, lätta åka äger upp så det står jag tutningen av. Och jag tar brukar ofta hälsanna shalom. Och tar man säger det så säger man på en måte att så säger man att måttet ut liv blir fyllt vid hälso, framboere och sikre. Måttet ut liv blir fyllt vid hälso, framboere och sikre. Det är en otrolig kraftfull hälsan. Och vi tar oss här gamla förska hälsanna. Tar man kommer in i en hus säger man Guds frier i huset. Guds frier i huset. Så det är otroligt avvärt. Och det är det som ligger ute. Det är folk har brukt det ute i mer bibliska tydningen. Så är det det som ligger ute. Att det har vi hälsa att göra. Och det har vi välfärd att göra. Det är äkta av välfärden. Att Guds välfärd. Och shalom kan föra fram av flera ökjön. Shalom är det viktigaste att det är mittlen god och människa. Att det är en shalom-relation, det är en fria relation, det är en obrotten relation, det är en hälsorelation, det är en välfärdsrelation. Att det är innerlighet mellan god och människa. Och till detta mest är att ha fri vid god. Till detta obrotten, gott samfulla vid han. Och så kan du uppleva sin frien och ut i enstaka människan. Och så är det frier mellan människor, för en människa till en annan, det är nästa relationen. Och så är det mittlen familjer, och så är det ägstene och mittlen folkaslö, eller mittlen tjauver. Nu kan jag äga ganska illustrerat bibellexikon, och det är det här bruna lexikon som fyller rätt och näckbind, och det är ett otroligt gott lexikon. Och som man får in och läser om fri så får man otroliga goa definitioner, otroliga goa sättningar. Så jag ska bara läsa det. Inte bara Benjamin, det är också en stark ord som du känner efter. Jag ska röna att förklara det. Jag ska bara läsa det av norskan. Shalom är i gamla testamentet den sammanfattande uttryck för den eskatologiska frälsetids tillstander stickordet för att paradistillstanden är vänt tillbaka där den nya paktsvälsignelser
overströmmer Guds folk så alla ting läkes. Allt igen är helt oskatt. Da är skapelsens sorg gott, för som Mosebok 1 säger då, vänt tillbaka. Shalom är alltså sammanfattande uttryck för frälses tillstanden, normaltillstanden i den nya skapelsen. Och vet att det att åren synden kom in i heimon var det totala frigör och alla skaparna skipande. Så läser du första två kapitlarna så kan du sätta överskrift eller du kan sätta ett muntiske till överskrift som heter Shalom. Så det var harmonier, det var välfärd, det var avbrotten relation mellan god och människa. Varsene mittelmennesker, og det var den sanne velferden. Paradis tilstander. Det som eisen er avverst, det er at eten mestjer njoting, så det er eisen relasjon til shalom. Så shalom lyser faktisk støvende, er en synden kom inn. Og hvis leser det første kapitlene i Bibelen, og det aller seneste kapitlene i Bibelen, så synes jeg dit nekvar lykleggere. Det börjar gott, men nu är vi till en stöv och här åker erbjörning är för att det går att sikra. Och vi vet att, det, att allt ändrar gott. Du god har det sista året. Det är skapan. God skapade oss vid grejen enda målen. Människa fattar av synderna. Men vid Jesus är god och fär vid att ändra rejsa allt sitt skaparverk. Det är kvart enstakt människa. Relationerna, familjerna, samhället och ägstna allt alla görna och naturerna. Så det otroliga största är shalom är alltså sammanfattande uttryck för frälses tillstanden, normal tillstanden i den nya skapelsen. När man talar om shalom så kan man inte komma åt någon siktning Arons. Här är för att läsa. Tala vi Aron och syner hans här och sy. Ta ditt sikna Israels män skulle du se vitt där. Herren sikna till och varvete till. Herren lät dig anledes ut lysa i vitt och verit här nöjur. Herren lytte Arsson i vitt, Arsson syna i vitt och gevet här fri. Gevet här shalom. God yngste att geva falske syna shalom. Och det är flera godfölja hotök som är i sin skriftan. Herren siktar till och varvar det till vi siktar att göra och vi trycklar och värjer att göra. Herren lät anledes att lösa till vi Guds ljus att göra. Och herren och värjer till nöjer till vi nöjer att göra. Och herren lytter och arsjan som är ute till vi Guds nerver att göra. Det vill säga siktning och värja och Guds ljus och Guds nöje och Guds nerver allt knytt till shalom. Det är otroliga starka budskaper. Jesus Kristus, han är åkara, friar hövdinge. Isaias 9:6. Du batten är fött åkon, soner är givin åkon, och öxl hans ska harra välde kvila. Han äter underfodler, rådgivare, välde god, är vi färger. Friar hövdinge, sar shalom, och i vers 6, Enda leser skal friren vera. Shalom skal vera enda leser. Og i Nødja testamentet ikke året shalom brukt, det er et hebraisk år, men det er eirene, som er det griske året, som er omsetning av shalom. Som er brukt en 2,5 sferner i Nødja testamentet. Så färger vi till Jolevangeliet, en part av Jolevangelien. Och som en stund verkar enklare stora himmelska härskare och lovar i gode och säger Dord vi är gode i hattene, frier av hjörne och i människan gåvor tocke. Shalom, alla är reine. Vi kommer till gärar. Guds
frier i kommen till jorden. Hesen frieren, han är inte kommen utan kostnad. Och är ägångt till relationen av god, och är ägångt till Guds välfärd, hej en otroliga huvan pris. Och det här läser vi väl om i Isaias 3:3 till dömes vers 5. Men han var särtor för bråttakare, sårar för mischerakare. Straffen var lagt av han så att vi skulle ha fri. Shalom. Och vi svarade hans här ero vid grött. Så shalom, Guds frier, är kommet vid en serhövn prysse. Det var Jesu dig av krossen som utvidgade oss. Shalom. Och gör det till att relationen kunde vara heil i mittlen människa och god, men ägstene i mittlen människor. Det läser vi om i Isaias, nej, orsaka i Efesus, tackar vi. Efesus 4. Ty han är frier åkara. Han som gör det ett av baven och bred nio mittlengärn och skilte sönder. Futsinskapen. Ta han i hållet sin tog bort ur bålåna och fyrkipan henne. För att han i sär kunde skapa av baven ett nytt människa och sålas göra fri. Och för att han vid krossen kunde i en och lika med få boar, parstrar och sottar vid god. Vi tar att han vid honom dräff futsinskapen. Han kom och kunde göra det till hon fri som längt bort till varor och ta hon fri som när varor. Så tror jag att det är relationen med god och ägstna relationen mittlen människor som är ändå rast. Vi är kommit när. Där finns jag en gång till hendan frien. Ett kändast av verset. Rätt vår kört av trygg här har vi nu fri vid god vid herre åkara Jesus Kristi. Det är vid trygg är vi förlåt och i Guds fri. Det är vid trygg är vi komma och gärna rätta och brottna relation vid god. Ena, vi kommer in i en välfärdstö vid våra heil. Och sin frien han kom vid herre åkara Jesus Kristi. Så fri Guds är kommen vid Kristus. Vi låter ju an att Jesus han är friar hövdinge. Han räver och frier kommer från honom. Jesus han viskar utifrån Guds hjärta. Och här som han kom här etablerar han fri. Han sa att tjänaste var en friar tjänaste. Han kom vid hälso. Han kom vid välfärd. Han kom vid till att människor kunde bli heil. Vi läser i Markus kapitel 5 om den blå sjuka kvinnan. Hon är sjuk i 12 år. Hon har brukt alla sina ögon på att lakna, men hon har blivit värre. Hon har kommit i en desperata situation. Hon är en tunga likamliga sjuka att strujas vid. Som gjorde det att hon var mätt åren och hade jag samfällande honom. Och hon var tuschel uthust från att tacka lot och i samfällande. Men hon hade en desperation och hon tråkade sig fram och sträckte sig fram efter Jesus. Så att hon lärde sig en rönt att få en abort och ganska så hade hon en desperation. Så att hon ville få gröjning. Hon ville bli heil attor som människa. Så läser vi i vers 4. Ta sejan, Jesus, vid henne. Dötteren, tryggtun, hever frälste, fär och i frie, och ver frusk av plavotunne. Det är att säga, hon fick lot och i Guds frie, Guds välfärd, Guds etnosim, Guds sikre, Guds halso. Så då Jesus har sagt att det är färre fri så han inte bara slångt ett tillfälligt år ut. Nej, han har sagt ett kraftfullt, eller han har en kraftfulla proklamation till det ligger som ägg och i åren hon frier.
Så Jesus, han kom och gav människor fri här som ofri var. Han kom och gav hälsa här som sjuka var. Han kom och upprättade brottna relationer. Så är det här. Rombrev 16:20. Och god friarens ska kött såra Satan under foten tycka. Nej, herre och Jesus Krist. God, han är god friarens. Han sanne frien, han utgångar från gode. Och ta i Guds frier växer fram som att öta fälla borstor. Och det är ju Satans verk. Han kommer ju vid ödläggning, vid stoltre, vid sjuko och allt som är negativt. Men god, han ska såra Satan under foten åkare. Och Jesus, han är i eisen sina hälsar till hälsan till lärsvänner om fri och här i eisen till åkken. Och Johannes, kapitel 14, vers 22, läser vi. Jesus säger, fri lät jag tycken efter. Fri mun djävi tycken. Ikke som heimren djävi tycken. Hjärsta tycker öttest icke och missa icke måte. Så det är sin godomlig frien, shalom, hendan välfärden, hette etnosemi, hette att vara heiler. Johannes kapitel 16, vers 3, här säger Jesus, hette jag vill tjäda till dig för att du skulle ha fri och i mer. Och i heimnen har det trångt, men ver i horester är jag vill sikra och i heimnen. Så att jag vill ha Guds fri, så har vi inte att öttast. Att jag vill ha Guds fri, så har vi Guds välfärd, Guds värjo. Vi kan sitta i fångsle, vi kan vara förfyllt, vi kan höra det här vid troplen omstånden, men ta i Guds frigör i den och jag kan ta här vid något som inte kan sikra. Det är godomligt. Gled i bådskapen och fri, han är att ge och kan dirva i åker andaliga bardiga. Vi är ju en andalig bardiga och det är otroligt viktigt att ha i hoa. Paulus underviser i Efesos brev kapitel 6 om herklein, om gudstutningar mycket att vara standande och att sikra. I vers 15 ständer, Heve som skäckvar av foten om bart i hoen och i evangelium friarens djävor. Det är alltid ordentligt coolt att det är att påskapen om fri, påskapen om Guds shalom, eier att ge att vi får ordentligt dirve oi he som bardian to jag vill komma vid Guds välfärd, Guds frambore, Guds harmoni, så satt som Guds rujtje är byggvande oi okon. To vill läsa i Rombram kapitel 14, vers 16, to rujtje Guds är icke äta och dräcka, nej det är rattvise, frigör och glädje oi heilig andan. Guds rujtje är ett fria rujtje, det är ett shalom rujtje. Här är Guds atmosfära rävor. Han säger enläggar råa. Det är välfärd och i sannan tydningen. God inser att vi ska uppleva välfärd eller Guds fri och åka gärna steg. Att vi avhållande skulle ha en fri hoppas vi kunde vara i ordentliga kejlen omstånden. Det ber till. Filipperbrevet kapitel 4 och vers 6. Här ständer Stor i omkom fyra när jag lät i ötlån till att jag inte kommer framför god och akadlan och bön vid tök så ska fri god som styr upp allt vid varvade görstå och oxantikare och i Kristi Jesus. Så lät oss inte vara storen men lät oss ha en tackarluftstyl, en bönarluftstyl. Så vill Guds frigör komma in i åkon. Och ta det mestaste åkon och vill ha det vi åkon kvar vid som kommer. Så ta färgen troplar omstöver så ligger friden inte hemma efter hos men han ligger i åkon. Så Guds rydde är i åkon och till en kraftfullare sannolag som är att transformera åkara sinne och åkara liv. Kärlege till Guds år djävor nekv shalom. Kärlege till Guds år djävor nekvan shalom. Djävor nekvan fri
Og det er utrolig godt verset her. Nekvann fri heva teg elska lovtuna, og åndsje som fær teg at fadla. Salmen 119. Åndsje som fær teg at fadla. Du det elska herren, det heva Guds fri, det heva Guds velfer, Guds sigur, Guds samljå, Guds halså. Paulus, han brukar fri og i sin halsan feratna fær, fær bæg og i brygjane og eisne vid endan. For jeg bare takka tvei dømer her. Efsos braun, kapitel 8, vers 2. Nøye vi vittigun og frigjør fra gode fær okkar og herranum Jesus Kristi. Filippi 1:2. Nøye vi vittigun og frigjør fra gode fær okkar og herranum Jesus Kristi. Og den glade leseren legger mest til når jeg gjør til at nøye og frigjør blir all oftast knytt sammen og i helsen til Paulus. Så her som nøye, her er frigjør, her som frigjør, her er nøye. Så jeg ser hodet ikke trygg å henge vel sammen. Det er faktisk henge sammen. Det kom färre attor till siktning Arons. Hon tål över att lyssna på att hålla det där. Hon har otroliga kraftfull. Herren siktning till och varvade det. Herren lät det anleds ut lyse i vete och vete här nöjer. Herren lytte och ärsans ut i vete och gevet här fri. Shalom. Och i hessen versen ligger siktning. Värja. Guds ljus, Guds nåde och Guds närvaro. Det är en god proklamation att jotta i sig själva och att jotta i för kvar norr. Så ändan halsanen, Guds frigör i huset, hon kunde ganska väl tidigt framåtter och brukt och i bibelskon tutninge. Att vi tar ju kom in till något annat så inskär vi Guds fri i huset, ta inskär vi Lät ut hunden huset roa, frigör, välfärd, samljå, halsa, tryggläge, framborrar. Ut hunden huset, ut hunden löjve och ägstna i åkara samkomma ska välfärd, tryggläge, framborrar och så vidare roa. Vi är Guds folk. Vi är ett friar folk. Säl är det som får fri ulla till det skulle kallas bönt Guds. Så det är sådana gudsbötterna är och de som är och shalom berare, shalom arbetare så kommer vi Guds välfärd ut till enda hjärnorna och ut till öll ökar i samfällan. Det är Guds hjärtalä, det är Guds vilje för kvar en stökan. Och god har valt att bruka sitt likam och vi är och hans händer och fötter. Vi kommer att göra välgöra gärningar och etablera fria tillstånd här som vi är. Självklart kan vi erbjørende, og så ikke vanligst ut, så kommer vi til Guds rydde. Så lad oss være et friere folk. Her vil ombrøde og skapa friere tilstander. Og vi gjør det til at andre eisene får lov i Guds frie, og i Guds sånn og velferd. Lad oss heve dirve som Guds folk. Det kan være stormer, og det kan være harvever, men Guds frie til det som vi heve och jag kan och som är ett rå mittlock och ett känna några relationer. Så lätt men bön är verkligen att få bättre färdan vi har landats gjort att shalom är för något så kraftfullt hotag det är att vi läser om Guds fri så är det inte bara fravare av krutje och ströje men det är något godomligt den sanna välfärden framborr, sigur samljöv och till att vara heiler. Här vill vi prysa dig och tacka dig för din gudskod. Nej, herr, tack för din fritun, herre. Be i verskliga om att vi skulle uppleva att din fri, herre. Kvän ägna sig dig, herre. Och vi är ett friare folk, herre. Och vi skulle ha driv i sin bardian till att evangeliet är ett evangelium friarens. Vi prysa dig och är det här. Tack för det här privilegium att kunna komma i fri här som vi är. Vi prysa dig och är det här. Lät rydget ut som är rättvist, fri och glädje. Ett känna allt åkara samfälla. Och att åkara samfälla ska vara ett av sådana välfärdssamfälla.
Guds välfärdssamfulla och Jesu namn ta bidium prisa ter och ära till. Halleluja Jesus. Låt oss komma vidare genom dig och den kommande veckan här. Låt sannolikarna om tvinn fri komma djupt i våra hjärtor. Låt att transformera våra sinn. Låt att ätchen alla våra relationer och lust och prisa ter och ära till. Halleluja. Tillbe till Jesus. Halleluja Jesus. Att vi kunde känna Guds fri och till frien han kommer vi hela andan. Du rydde Guds rättvis fri och glädje i hela andan. Så det är hela andan som kommer vi som frien. Det är bara jag hela andan vi upplevande av frien. Det är viktigt att vi lät oss fylla hela andan. Vi har tillvitt om andans närvaro så att frien växer fram i våra hjärtan. Halleluja. Så för att kunna till att lägga här fram. Men lät oss mysliga. Tacka dig till oss och lät oss fylla djupt i våra hjärtan. Tusen fyra rummet. Låsangaren går upp. Tack för en god anbåskabrunne. Om shalom och fri gods. Och jag tycker att munkan är vår otroliga makt. Att det som vi djockte ut, att det är verkligen kan bli vidare bra i domstöver. Och jag tycker att båskabren han har talat till flera människor kväll. Det är ju kväll som blev ungdomsmöter. Morgon att det är omstörda falske är det mot jotta fri i nivå och ett trick vi att ta vi lägga det fram alltså kommer god att sända oss en fri in i det ösne och en som fri den han nämnde oss att han kommer vid trick att det har jotta ett trick av jotta fri i nivå rötter alltså kommer vi komma så tjata det och låt oss röra oss upp nu och men jag vill lycka till att är det närkar du pura vilstor du var slett ska snacka om det och snacka om den där fryen den godomliga fryen som bor i Örsken faktiskt är du bänken för dig igen hvis Jesus kommer efter dig så är du för bänken du visste att du var inte vid himmel så bygg dig om att göra stövna upp att du kommer till Jesus och letar när fryen kommer in i ditt liv till att utan Jesus är det möjligt att komma in i himmelen. Det bärar jag han. Så det är min första avhållande. Är det närkare personer? Du är inte öjrande frien. Så kommer han fram och så kommer han be sina vittar om att hans frien ska komma in i hjärtan. Men annars östning är det personer. Det är omstyrtiga livet som manglar han där frien. Så bara lägg dig fram för god och du är välkommen fram vid be sina vittar. Vi stannar sina vittar och i tusen till ströjas vi och vill gärna vara en hjälp på just nu. Och så lät han röra sig upp med en annan och så färde att synge han löt och annars så språg jag oss ni alltså Guds rike handlar om av Jeva att hans vi där finns det Jeva vojar vi skulle vara som Gnesas var ta för vattnen och ta för vattnet ut här fullt av liv det är att bära mottäckor och här står inte ett här från tjuv dator och vi är då kattlade till att svara Jeva och ta frien som vi där finns det att vi kommer att göra något lagt dig att vi att det ska lysa av oss det som bor i oss så om det här är bruk för i förbund så kommer att ändra fram och minstligt i orden som Rune har haft det så görs väl lösningar vi fortsätter att lyssna och sannsyn.